Och här kommer Max Nalle. Titta, voven. Titta, Max. Titta, Max Nalle. Max Nalle snäll. Max pussar nallen. Max slickar nallen. Max biter nallen. Max kastar nallen. Nallen ramlar pottan. Nallen vill inte ligga pottan. Kommer voven. Voven hämtar nallen. Max får nallen. Titta, Max. Titta, Max bil. Kommer Lisa. Lisa vill köra bilen. Lisa får inte köra bilen. Lisa smäller Max. Aj. Max smäller Lisa. Aj, aj, ont på Lisa. Ont på Max. Kommer tårar. Mamma hämtar annan bil. Max glad, Lisa glad. Tut, säger Lisas bil. Tut, tut, säger Max bil. Och nu kommer Max dockvagn. Max Nalle åker vagnen. Max Vove åker vagnen. Max boll åker vagnen. Max bil åker vagnen. Max kaka åker vagnen. Ramlar nallen. Voven hämtar nallen. Ramlar bilen. Voven hämtar bilen. Ramlar bollen. Voven hämtar bollen. Ramlar kakan. Voven hämtar kakan. Kakan borta. Var är kakan? Och nu kommer Max Potta. Titta, Max. Titta, Max potta. Max vill inte sitta potta. Dumma potta. Voven vill sitta potta. Voven kan inte sitta potta. Max kan sitta potta. Titta, voven. Pottan dum. Voven ledsen. Max tar voven. Nu
kan vovven sitta på åtan. Vovven glad. Woof. Woof. Nu kommer sagan om Benny B. Benny B visste inte vem han var. Är jag en apa, sa han? Eller en koala? Eller kanske ett piggsvin? Benny B visste inte var han skulle bo. Borde jag bo i en grotta? Eller kanske i ett fågelbo? Eller varför inte i ett spindelnät? Benny B visste inte vad han skulle äta. Borde jag äta fisk, undrade han. Eller kanske potatis? Eller skulle jag kanske äta maskar? Benny B visste inte varför hans fötter var så stora. Är det för att jag ska kunna åka vattenskidor med dem, undrade han. Eller är det för att mössen ska sitta på dem? Eller är de kanske bra mot regn? Benny B såg fåglarna i träden och bestämde att han också ville bo i ett träd. Och så såg Benny B ekorrarna äta ekollon och bestämde att han också ville äta ekollon. Men han förstod fortfarande inte varför hans fötter var så stora. En dag blev det panik i skogen. Alla kaninerna samlades nedanför Benny B's träd. Du måste genast komma ner, Benny B, skrek de. Bruna maran kommer. Vem är bruna maran, frågade Benny B. Kaninerna var för upprörda för att svara. De sprang sin väg kors och tvärs över gräset och försvann ner i sina hålor. Benny B stannade kvar i sitt träd och knaprade på ekollon och funderade över sina stora fötter. Bruna maran kröp ut ur buskarna. Hennes tänder var vassa som glasbitar och ögonen stod på skaft. Bruna maran smög runt hålorna på marken, men ingen kanin syntes till. Bruna maran tittade upp mot trädet. Där satt Benny B och vinkade. Bruna maran började klättra upp i trädet. De andra kaninerna stack ut sina huvuden ur hålorna och darrade av skräck. Hallå, sa Benny B till bruna maran. Är du en grävling? Eller är du en elefant? Eller är du kanske ett näbbdjur? Bruna maran kröp närmare. Nej, min vän, viskade hon. Jag är en vessla. Bor du i en vattenpöl? Frågade Benny B. Bor du i en damm? Eller bor du i en hundkoja? Bruna maran kröp ännu närmare. Nej, min vän. Jag bor i det mörkaste hörnet av skogen. Äter du kol? Frågade Benny B. Eller äter du insekter? Eller kanske du äter frukt? Bruna maran kröp ända upp till Benny B. Nej, min vän. Jag äter kaniner, såna som du. Benny B blev lång i ansiktet. Jag en kaninin, stammade han. Bruna maran nickade, slickade sig om munnen och tog ett språng. Benny B behövde inte tänka. Snabb som en pil vände han baken till och sparkade till med sina väldiga fötter.
Och bruna maran flög genom luften långt, långt bort. Ända hem till sig. De andra kaninerna hoppade och hurrade och kramade varann. Du är en hjälte, Benny B, ropade de. Det var konstigt, sa Benny B. Jag trodde jag var en kanin. Och nu kommer vilket oljud. Krokodilen var musiker. Han spelade fiol och övade varje dag, hela dagarna. Det var det viktigaste i hela världen för honom. Men det var inte så trevligt för hans granne elefanten. Han fick höra samma melodi om och om igen tills han blev nästan tokig. Till slut orkade han inte längre. Han gick över till krokodilen för att klaga. Ja, förlåt, sa krokodilen. Men jag är musiker och jag kan inte leva utan min musik. Elefanten fick gå hem igen, mycket besviken. Dag ut och dag in skrapade krokodilen fram toner på sin fiol. Och elefanten, han kunde inte läsa och han kunde inte sova. Han bara hörde oljudet och blev mer och mer olycklig. Till slut gick han till doktorn som sa att han måste vila. Och så fick han en medicin som smakade äckligt. Om jag också skaffade ett instrument kanske det skulle bli bättre, tänkte elefanten. Jag kanske är en musiker egentligen. Han åkte till stan och köpte en vacker, glänsande trumpet. En sån där som han alltid hade önskat sig. Samma kväll började han öva. Åh, vad det var roligt. Elefanten, han spelade och spelade och spelade. När krokodilen hörde elefantens tutande fick han en chock. Vad i hela världen var det här? Hade elefanten blivit tokig? Han gick raka vägen till elefanten för att klaga. Du måste sluta med det där oljudet. Jag kan inte öva längre. Men kära vän, sa elefanten tyst. Jag är ledsen, men jag är också musiker nu. Och jag blir mycket olycklig om jag inte får spela på min trumpet. Stackars krokodilen. Han kunde inte spela längre. Elefantens trumpet tutade så högt att krokodilen inte kunde höra vad han själv spelade. Elefanten mådde finfint. Han lät håret växa och skaffade en färggrann skjorta. Ja, han var helt enkelt lycklig med sitt instrument. Krokodilen ville få elefanten att sluta spela. Han väsnades med grytlock för att störa elefanten. Men elefanten blåste bara hårdare och spelade högre. Och så där höll de på ända till krokodilen blev galen, tog en borrmaskin och började borra i väggen. Och elefanten, han blev så rädd, han satte sig på baken. Nu hade väl krokodilen ändå gått för långt. Elefanten tog en hammare och bankade på väggen så hårt han kunde. Om och om igen. Med dunder och brak rasade väggen ihop. Nu stod de två musikerna öga mot öga, helt förfärade. Förlåt, jag menade inte, stammade elefanten. Vill du ha en kopp te? Ja, tack, sa krokodilen. Kan vi inte spela tillsammans, sa elefanten. Det var en bra idé, sa krokodilen. Han grävde fram sin fiol ur bråten. Och sen började de två att spela tillsammans. Helt i takt. 1, 2, 3, 4. Först flera timmar, sedan flera dagar. Det lät bara bättre och bättre.
Tillsammans blev de världsberömda och bästa vänner på köpet. Väggen, den byggde de aldrig upp igen. Den behövdes ju inte längre. Nu kommer historien om grodan och kärleken. Grodan satt vid stranden. Han kände sig konstig. Han visste inte om han var glad eller ledsen. I flera dagar hade han gått omkring som i en dröm. Stackars groda. Hur var det fatt? Så mötte han grisen. Hej groda, sa grisen. Hur mår du? Jag vet inte, sa grodan. Det känns som jag vill gråta och skratta på samma gång. Och så dunkar det här inne. Dunk, dunk, dunk. Du kanske har blivit förkyld, sa grisen. Grodan går hem för att vila. Han känner sig orolig. Så kom han förbi harens hus. Vet du, hare, sa han, jag känner mig inte bra. Men kom in och sätt dig då, sa haren. Ibland känner jag mig varm och på samma gång kall, sa grodan. Och så dunkar det här inne. Dunk, dunk, dunk. Haren tittar i en stor bok och läser sedan högt. Hjärtklappning, varm och kall på samma gång, gråter och skrattar. Det betyder att du är kär. Jippi! Jag är kär! Och med ett jättegrod hopp hoppar grodan rakt ut genom dörren och upp i luften. Grisen hoppar till när grodan plötsligt landar bredvid honom. Jag är kär, ropar grodan. Vad roligt, sa grisen. Vem är du kär i då? Det hade inte grodan tänkt på. Jag är kär i den snälla, söta, rara, vita ankan. Omöjligt, sa grisen. En groda kan inte bli kär i en anka. Du är ju grön och ankan är vit. Men det brydde sig inte grodan om. När han kom hem ritade han en vacker teckning i rött, blått och mycket grönt, för det var hans älsklingsfärg. Och på kvällen så går han till ankans hus för att lägga sin teckning i ankans brevlåda. Hjärtat dunkade häftigt av spänning. Nästa morgon blev ankan väldigt överraskad. Vem i hela världen har skickat en sån fin teckning? Nästa dag plockade grodan röda, blå och vita blommor. Men när han kom fram till ankans hus blev han blyg och vågade inte knacka på och berätta att han var kär i henne. Han la blommorna på trappan och sprang sin väg. Och så här höll han på i flera dagar. Han la presenterna på trappan och sprang sin väg. Ankan var jätteglad över alla gåvor men undrade vem som var så snäll mot henne. Dag efter dag nya presenter. Stackars groda. Han kunde varken äta eller sova. Han ville bara berätta för ankan att han älskade henne. Men så plötsligt fick han en idé. Jag tänker slå världsrekord i höjdhoppning. Då blir nog ankan både imponerad och kär i mig, tänkte grodan. Redan nästa dag började han att träna. Han hoppade och hoppade högre och högre tills han kom upp till molnen. Ingen groda hade hoppat så högt förut. Vad håller han på med? Det ser farligt ut, sa ankan till grisen och haren. Han kan ju göra sig illa. Och just när grodan gjorde sitt rekordhopp slog han en kullerbytta i luften och föll rätt ner på marken. Ankan sprang dit för att hjälpa honom. Grodan kunde inte gå själv, så hon fick hjälpa honom hem till sig. Där tog hon hand om honom på sitt bästa sätt och gav honom varm saft. Du måste vara försiktig. Jag vill inte att du gör dig illa, för jag tycker så mycket om dig, sa ankan. När grodan hörde de orden började hans hjärta slå fortare och han blev mörkgrön i ansiktet.
Jag tycker väldigt mycket om dig också, Ankan lilla, stammade han. Från den dagen var de alltid tillsammans och de var mycket, mycket lyckliga. En groda och en anka, en vit och en grön. Kärleken känner inga gränser. Nu kommer dofter i luften. Vad är det som doftar? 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 Som doftar. Oh, vad är det som doftar? Vad är det som doftar? Vad är det som doftar? Oh, vad är det som doftar? Vad är det som doftar? Vad är det som doftar? Vad är det för doft? Vad är det som doftar här? Vad är det som doftar? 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 Oj, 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 vad är det för doftar? Vad är det för doft? Nu blir det plums i dammen. Det här är berättelsen om bonden Nelligans gris. Det var varmt och det var torrt. Bonden Nelligan var på väg till stan
och solen brann på himlen. Familjen Nelligan satt vid Nelligans damm. Ankerna och gässen. De höll sig svala i vattnet i dammen. Grisen satt i solen och hon tittade på dammen. Och hon tänkte, åh vad skönt det ser ut att vara där i vattnet. Och ankerna kvackade och gässen kvackade. Men hon hoppade inte i, för grisar badar inte. Åh. Vattnet ser så blått och svalt ut. Ankerna och gässen. Åh, tänkte grisen. Snart svimmar jag. Säger gässen. Jag hoppar inte i, tänker grisen. För grisar badar inte. Hon svalde och flämtade och tittade på. Och ankerna kvack, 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 kvack. Så reste hon sig upp, gick runt. Hon stampade med fötterna, svängde med svansen. Och plask, plump, plask, splatt, kväsch, plask. Ankerna och gässen stängdes upp ur dammen. Och ankerna kvackade och gässen kvackade. Vilket högt betyder, grisen är i dammen! Grisen är i dammen! Grisen är i dammen! Grisen är i dammen! Orden spred sig vida omkring. Grisen ligger i dammen på Nelligans gård. Över fälten och hagarna kom man för att se grisen i dammen på Nelligans gård. Det var kor och det var getter, det var får, det var gäss. Hundar, katter. Och sen kom Nelligan själv på sin kärra. Nelligan tittade på grisen i dammen. Nelligan tog av sig hatten. Han tog av sig stövlar och byxor. Han tog av sig skjortan. Han tittade på grisen och tog av sina kalsonger och plask! Plask! Plums! Plash! Plask, plums, plums, plask. Alla gjorde sällskap med grisen i dammen. Och det var historien om Nelligans gris. Nu är det slut för den här gången. Men var inte ledsna. Vi kommer tillbaka och läser fler berättelser i nästa program i serien Där böcker blir levande. Hej då!